signa dig hela tiden, han bryr sig inte. Han ser inte. Ska vi klappa? Ska vi klappa? Ska vi Föddes. Ja, herregud. Vad gör du? Den är fan över 40 år gammal. Och jag är 40. Men jag är över 40. Det här ser som en klass att jag hade en annan som jag sett här i Taekwondo. Jag kommer aldrig inte den här. Den som tar första poänget i ronden vinner matchen. Gratulerar vi Rocco Alami till Gotenpunkt-segern. Med förutsättning i granskningen. Kamaris kort som ger pinnegranskning av poäng. Pinnegranskningens utfall kommer att vara matchavgörande. Det ligger i detta ögonblick inte i utövarnas egna händer. Allting är överlagt i domarkåren. Jag skulle behöva en kopp kaffe. Ja, den är lite trött nu. Du behöver en kopp te. Ja. Nej, kaffe. Hur många matcher har vi kvar på? Vi är ju nu 111, så vi har väl ungefär en... Vad sa vi? Vi hade väl 30 stycken. Hur många? Fem matcher. Ja, det kan ju byta igenom, va? Eller ska vi ta 10 minuters paus? Vi tar en typ 5-10 minuter, en bensträckare och rör på sig två. Ja. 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 Ja
Blåa här flippar, hon fattar inte varför han...